Och det är klart för start i ponnyloppet. Klart. Ett. Två. Kör. Och starten har gått i dagens ponnylopp. Startfållan 2. Lillolas citron. Två Lill Olas citron som tar hand om täten, sedan ett Dites Signe. Luckar sedan till tre Vikas Ravanelli. Galopp då för två Lill Olas citron, där var det även markförlust för ett Dites Signe. Tredje tre Vikas Ravanelli. Sedan lucka till efterföljande som är, där finns två Lillora citron, galopp i ledningen för ett Dites Signe. Tre Vikas Ravanelli har tagit över i fortsatt galopp för ett Dites Signe. Lucka större sådan till fem Ilmatar. Ur den första svängen, tre Vikas Ravanelli kommer till 500 meter på 20,5. 2,20,5 första 500 meterna för nummer tre Vikas Ravanelli som leder när vi strax har varvet kvar till mål. Ges nu ut på slutrundan, andra två Lillora citron, sedan ett Dites Signe. Fortsatt avslutas fältet av fem Ilmata. 900 meter, mindre än så kvar för ledande tre Vikas Ravanelli. Som jagar den fjärde segern i den femte starten. Ger sig nu strax ut på den sista bortre långsidan. Lucka till andra som är två Lillola citron, ett Dites Signe. Fortsatt större luck. Diskvalificerad nummer 5 Ilmatar, Emily Alfredsson. Ute på långsidan, tre Rikas Ravanelli kommer till varvet på 2.15,5. Ska strax ge sig in i slutkurvan, har en stor ledning ner till nummer 2 Lillolas citron. Som bakom sig har ett Dites Signe, i dessa tre som kvarstår i ponnyloppet som nu har mindre än 500 kvar till mål och en överlägsen ledning för tre Vikas Ravanelli. Tillsammans med sin tränare Agnes Fagerberg är nu mitt i slutkurvan. Dryga 350 meter kvar till mål för ledande tre Vikas Ravanelli. För sin del 300 till mål numera. Fortsatt en stor lucka till två Lillola citron och ett Dites Signe som ser ut att få göra upp om andra priset när vi nu är strax inne för upplopp. Överlägsen ledning fortsatt för tre Vikas Ravanelli. Tre Vikas Ravanelli som nu är inne på upploppet har dryga 150 meter kvar till mål. Och har det hela fullständigt under kontroll här, alltså i dagens ponnylopp som sponsras av Höx, så kommer det att bli en klar seger om ingenting oförutsägbart händer här den sista biten för Agnes Fagerberg tillsammans med tre Vikas Ravanelli.
Resultat klart ifrån ponnyloppet. Här segrar nummer 3 Vikas Ravanelli tillsammans med Agnes Fagerberg. 2 Lillola Citron, Klara Daniel och 3-1 Dite Signe, Nora Lundberg. Ordningsföljd alltså 3-2-1. Vikas Ravanelli som är uppförd av Lisbeth Nilsson Borg i Bor, Agnes Fagerberg Älvsberga, eller som både äger, tränar och kör. Vikas Ravanelli och Agnes Fagerberg vinner ponnyloppet och får ta emot priser av Höx. Om du ställer dig bredvid mig här. Gratulerar. Tack så jättemycket. Jag såg och tänkte om du var den Fagerberg-släkten och så såg jag dig och då säger jag att du är... Ni är lika varandra. Ja, det får man höra. Ja, det är det. Och då har man fått travet med från barnsben, förstår jag. Ja, så att mamma och pappa har ju inspirerat mig. Så att det är klart jag ska göra detta. Vad är det man känner och vad är det man får då när man håller på med trav? Glädje och allt jobb man lägger ner. Och nu att det är gott resultat. Och alla vänner. Och, nej, bara positivt. Kallar ni han för Vikas eller Ravve eller Ravanelli? Eller vad går han för... Vilken smeknamn har han? Ravve. Ravve. Det går lättast. Så att han var duktig då. När börjar man förstå att Ravve var en så bra ponny? Rätt tidigt. Man har haft lite problem så att jag får ta väldigt få starter. Men nu känner jag att vi är back on track. Hur har en ponny problem? Nej, men han hade lite problem med sina fötter och bli öm. Och sen, ja, det gäller att hitta rätt sulor och fixa lite. Men nu känns det som att vi är tillbaka. Det är mycket små detaljer låter det som. Ja. Vem frågar du mest om hjälp då? Mamma eller pappa? Båda. Men ja, båda får väl höra alla på min grummel. Så att, ja, och syrran. Så att, ja, hela familjen. Nu står vi här och det är början på april. Och det är en säsong med massa stora lopp även inom ponnysporten. Vad siktar du på? Vad drömmer du om när du har grubblat klart? Ja, det var att han skulle komma tillbaka. Så att, nu check på den. Så jag får väl hem och grubbla vad jag ska... Jag ville bara att han skulle fungera. Så det var mitt stora mål. Men det känns jättebra. Jag vill bara att de ska funka och ha kul. Så att, hoppas på en bra säsong. Lite bättre kan du väl. Sprintermästaren har väl ett ponnylopp. Lilla elitloppet finns ju. Måste man vara realistisk när man är så ung? Du har hela världen och hela livet framför dig. Ja, elitloppet har varit kul att vinna och vara med. Men ja, jag har en 4-åring där hemma med. Så sprintmästaren med han hann. Åby lilla pris med den andra. Så att lite, men just den här så är det bara ha kul och njuta att han fungerar. Så att jag är jättenöjd. Stort grattis. Tack så jättemycket. Nu ska hon drömma med sin Ravve. Agnes Fagerberg vinner på Ponnyracet, sponsored by Höx. Not living, I'm not crying, I'm not flying, and I'm not down.